Det här är chihuahuan Jupiter, en glad och sprallig fyraåring. Lika glad är ägaren Linda Persson som letat förtvivlat efter sin guldklimp sedan i lördags efter att han rymt från hundpassaren. Men efter drygt 2 dygn i ovisshet, samtal med polis och vänner och ett otal uppsatta affischer ringde det till slut på telefonen. Hon hade dåligt batteri på sin telefon, så hon hade ringt mig så missade jag samtalet. Så ringde jag upp, hon bara, jag har en liten hund här som liknar den du har på bilden. Så jag blev så jätteglad. Hon bara, den liknar han, men jag bara, är han brun? Och liksom. Så hon bara, jag har jättedåligt batteri, men att jag skulle komma dit då. Men hon hade inte säga adressen eller någonting, så jag blev jättenervös. Så ringde jag till Ingrid direkt och gav numret och sa att hon skulle kolla om hon hittade någon adress till numret. Så ringde hon upp då, hon hade väl laddat sin mobil, den tjejen. Så fick hon adressen, Ingrid. Så åkte jag dit, så var det han. Sprang han ut i trappen direkt. Vi sov länge nästa dag. Han sov typ en timme efter mig. Och låg helt avdäckad. Men under de 2 dygnen som Jupiter var borta var det många tankar som for genom Lindas huvud. Alltså, ju längre tiden gick så började jag tappa hoppet typ. Men alltså jag kände ändå på mig att han inte var död och så. För han är inte sån som går och gömmer sig. Han springer liksom. Han går till folk och så. Jag kände på mig att han inte gömde sig någonstans. Det har varit en tuff situation för Linda. Så stödet från hundpassaren Ingrid och andra vänner har betytt mycket. Till och med utomstående hört av sig. Bland annat en kvinna från Malmö som sysslar just med att återfinna hundar på vilt. Alltså jag var så ledsen och upprörd och så jag kommer inte ihåg så mycket. Men alltså hon ville ju komma hit och hjälpa till. Men vi hann hitta henne innan. Och det är en älskad liten vovve som har fått komma hem igen. Alltså jag har med henne överallt nästan, förutom när Ingrid har henne då. Han får med mig. Åker bilen. Åker bil. Du kommer åka bil. Och liksom till tvättstugan och till affären, överallt. Var med han. Ja.